Välkomna till Swedish House of Finance. Jag heter Per Wissén, jobbar på Swedish House of Finance och ska leda första halvan av det här seminariet. Anna Fällender som sitter här nere kommer att leda den andra halvan av seminariet. Swedish House of Finance är ett nationellt finansiellt centrum som är lokaliserat till Handelshögskolan. Och vi sitter i den här byggnaden, men vi är så många här idag. Så ni fick inte plats i vår stora seminariesal, så därför har vi lånat det här fina rummet som ser ut som en gammal skolaula och som är väldigt behagligt att vara i. Idag ska vi tala om förändringar, utvecklingen av betalningssystemet. Och vi är väldigt glada att ha Stefan Ingves, Riksbankschef som sitter här nere. Jag tror inte Stefan behöver någon närmare presentation, men eftersom vi är på akademisk mark så Stefan försvarade en doktorsavhandling som heter Aspects of Trade Credit, om jag minns rätt, 1984. Som i själva verket var en ganska tidig finansavhandling i Sverige. Finance fanns inte som akademisk, självständig akademisk disciplin, utan det var en del av nationalekonomi. Så avhandlingen lades fram i nationalekonomi, och idag skulle det nog kallas för en finansavhandling. Så Stefan var tidigt ute redan då. Stefan ska prata i 20 minuter om Riksbankens syn på den framtida utvecklingen av betalningssystemet. Sen efter Stefan har vi bjudit hit Knut Gulleik Sandahl som är direktör på enheten för finansiell infrastruktur i Norges bank för att berätta lite om hur diskussionen och tänket går i Norge. Poängen är dels att Norge också ligger långt framme, men även att det här är frågor som många länder ägnar sig åt. Sverige ligger långt framme, men vi är inte de enda som funderar på de här frågeställningarna. Och efter detta, Knut talar i ungefär 10 minuter, så tar Anna Fällender som är verksam delvis vid Boston Consulting Group och dessutom Visiting Fellow vid Swedish House of Finance över och kommer att leda en panel som hon presenterar själv som talar kring liksom privata sektorns utveckling av betalningssystemet och det som pågår där. Och när alltihopa det här är klart och om alla håller tiden så har vi 20 minuter till frågor och synpunkter från publiken och ta chansen. Jag brukar alltid vara noga med att säga det. Det är trevligt att sitta och lyssna och sådär. Det är tidigt på morgonen, men fråga och ni får ha synpunkter. Tyck vad som helst. Delta i debatten. Ni är hjärtligt välkomna hit. Stefan Ingves, varsågod. Scenen är din. Så, för den introduktionen. Ofta så pratar jag ju om ämnet penningpolitik. Den stora skillnaden mellan penningpolitik och jag nu, det är att allt jag säger kanske inte kommer med penningteori, vilket är något helt annat än penningpolitik. Och det är ett ganska ovanligt ämne för de flesta. Antar att alla de strukturer som alla kommer att prata om här också senare här i morgon, att de strukturerna är konstanta. Men det är de inte och det behöver de inte alls vara i ett längre tidsperspektiv. Och det är väl egentligen det som är det centrala. Men samtidigt så är det ingenting i det som jag säger som är nytt. Ingenting alls. Därför att pengar har att göra med hur vi människor väljer att interagera oss emellan. Och sättet att tänka kring pengar har konstant åtminstone en par tider. Så att i det avseendet så är det på ena sidan, i ena änden, någon som är oerhört entusiastiska för att de har skrivit om ny pengar allt. Och i andra änden är det sånt som jag avgår med mig som har på med det här länge. Och sen är Riksbanken någonstans mitt emellan, därför att vi har hållit på sedan 1668 i den här branschen nästan 350 år. Så att vi har provat allt möjligt som funkar inte, men vi har varit med ganska länge. Så att, ja, då ska jag prata om detta, om vi behöver en e-krona, det kan man diskutera. Det är inte möjligt att liksom ge det här ämnet full rättvisa på 20 minuter, inte på något sätt, utan det här är bara skrapa på ytan för att liksom komma på gång. Så här ser det ut i Sverige när det gäller kontanter.
Och att Sverige är unikt därför att Norge är ett litet land som är ett ytterst fåtal länder där det ser ut på det här sättet. Det här är alltså det nominella utestående beloppet av kontanter. Och ett fåtal länder så är det nominella utestående beloppet på väg ner. Och det går fort, och det är en aspekt på detta. Den andra aspekten, och då är det egentligen så att skillnaden mellan den röda och den blå kurvan är 1000 lappar. Vem har sett 1000 lapp? Inte många. Så att i och med att vi drog in de gamla 1000 lapparna så hände något dramatiskt bara där. Det är det ena. Det andra är det här är gamla siffror. Så att det här är lägre idag därför att det här är inte riktigt uppdaterat. Så att jag skulle gissa att utestående sedelmängd idag är ungefär 40 miljarder. Någonting sådant om man ska ta en dagsnotering. Och det går ner väldigt snabbt. Det här tycker jag, folk i andra länder tycker det här är besynnerligt, underligt, konstigt. Det finns till och med de som tycker att det borde inte få vara så där. Så att i det avseendet så är, jag skulle säga att de nordiska länderna är uppenbara outliers där på detta. Holland kanske är också ett sånt land. Och det är det som gör att det blir på det här sättet, det är egentligen teknologin, därför att det bekvämar länderna att använda någonting annat än lappar gjorda av bomullspapper. För det är vad som är där. Ett annat sätt att beskriva detta, det är andelen tusen, det är att beskriva det här i förhållande till BNP. Och ja, någonstans 1% eller under 1% om man räknar bort tusenlapparna också i det här sammanhanget, i förhållande till bruttonationalprodukten. Och det innebär då att från ett, och jag ska inte prata mer om penningpolitik idag, från ett penningpolitiskt perspektiv så har sedelmängden länge i Sverige varit irrelevant. Så att man behöver inte papperspengar för att bedriva penningpolitik. Utan det är något, det är två helt skilda. Men det är det här som särskilt är ut, och det här innebär då om man backar tillbaka till den där figuren att we're gonna hit the bottom very soon. Och det betyder då att även om en del andra tycker varför håller ni på med det där? Så är det väl ändå rimligt om man har varit i branschen i 350 år att man funderar på vart liksom den egna produkten tar vägen. För den håller i alla fall på att försvinna i dess nuvarande form. Om man frågar folk vad de tycker eller hur de gör när de betalar, så ser ni att 39% sa 2010 att de betalar med kontanter, 2016 eller 2015, det är säkert lägre idag. Och det innebär att betalningsmönstren i det svenska samhället ändras dramatiskt. Och det innebär att då får man liksom fundera på vart är det här på väg och vart. Stora frågan är alltid, vad är pengar? Det här är pengar. Pengar ska vara ett betalningsmedel, någonting du kan betala med. Det ska vara en räkneenhet. I Sverige så har vi svensk bokföring. Bokföring är definierad i svenska kronor. Och det ska vara en hygglig värdebevarare. Bitcoin är ingen värdebevarare om vi ska ta något annat alternativ. Bitcoin är inte ens pengar, inte ens i närheten av pengar. Bitcoin är ungefär som att prissätta medaljer eller tavlor eller någonting sådant. Så att jag pratar inte om det, utan jag pratar om pengar, vilket är något helt annat. Och namnet är helt felaktigt också, det har ingenting med coins att göra, utan möjligen så är Bitcoin någon form av diffus vara som kanske finns på en hårddisk. Men det är inte pengar, det är något helt annat. Så här ser det ut. Det som är lite intressant i det här, och som ingen har kommit på eller tagit upp i närtid, det är att 50-öringen har bara funnits i elektronisk form länge. Eftersom vi avskaffade den fysiska 50-öringen för ett tag sedan. Och ingen har ställt frågan, händer det något hemskt då, eller var det bra eller dåligt eller något sånt där. Alla har gladeligen levt med det. Det har för övrigt då en annan intressant egenskap, det är att rent tekniskt skulle det inte alls vara svårt att gå ner till tusendelar eller bortom det när det gäller elektroniska pengar. Så att man kunde tekniskt ha någonting som heter öre som en tusendels krona till exempel. Eller någon annan storhet vilken man nu då väljer. Och det tar mig till huvudpunkten. Det är vad vi har i våra huvuden. Det är det som är pengar och hur vi konstruerar pengar. Det är inte tekniken som det handlar.
Staten har alltid på ett eller annat sätt varit en aktiv aktör på betalningsmarknaden. Så var det redan 1668. Och jag ska inte gå in på hur det kom sig då. Men däremot så är det två saker som är viktiga i det här. De flesta tänker inte på det, men när postgirot kom till stånd 1922 tror jag det är ungefär, så var det en enorm förbättring när det gäller att hantera betalningar i Sverige. För då kunde man plötsligt skicka pengar från Haparanda till Ystad på ett, eller tvärtom på ett standardiserat säkert sätt. Innan dess så fick man nog mer eller mindre stoppa en växel i ett kuvert eller resa själv eller bakåt i tiden plasta sig med en vagn fylld med 22 kilos kopparmynt den vägen. Mycket, mycket opraktiskt. Det finns enormt stora skalfördelar i detta. Det finns enormt stora nätverkseffekter i det här. Det finns enormt stora fördelar av standardisering i det här sammanhanget. Det de flesta inte tänker på idag, det är att det tog en bra bit in på 50-talet innan de privata bankerna lyckades konkurrera med postgirot överhuvudtaget. Därför att det här med dåtida teknologi var ett så pass effektivt system, därför att det var ett standardiserat system. Riksbanken var med från början. Jag tror att Riksbanken har postgirot nummer 2 eller någonting sånt. Undrar om det är kunden som har det. Eller om det finns det. Det andra är sedelmonopolet som kom 1904. De flesta idag tycker att det är självklart att en centralbank som ger ut sedlar, ingen annan. Men så har det inte alltid varit. Och det är också då en mycket, mycket viktig liksom, punkt i det här sammanhanget. Jag återkommer till det alldeles strax. Så här såg det ut på 1800-talet när det gäller sedlar och mynt. Den blå linjen är riksbankssedlar. Och då ser ni att riksbankssedlarna samexisterar med banksedlar. Den röda grafen där, ända tills banksedlarna så att säga tog slut i samband med sedelutgivningsmonopolet. Bekymret som var på den tiden, och det är ingen liten fråga idag heller, det var det att då fanns det, jag tror att det fanns ungefär 30 olika 10-kronorssedlar. Av olika kvalitet, inte bara papperskvaliteten, utan olika kvalitet på banken. Och då får naturligtvis en växelkurs mellan de olika sedlarna och misstänksamheten där stod. Och samtidigt under 1800-talet och längre bakåt i tiden hade vi alla möjliga olika räkneenheter och mynt av alla möjliga olika slag. Mycket ineffektivt system. Sen idag då, 100 år senare, så håller ju sedlarna på att försvinna. Och då kommer alla de här frågeställningarna tillbaka på ett sätt som påminner ganska mycket om diskussionen under senare delen av 1800-talet. Vad ska vi göra nu? Därför att det som sker då, det är att när den blå grafen går upp här, då tycker alla att det är alldeles självklart att jag som samhällsmedborgare ska kunna ha en fordran på staten i form av en sedel som är en fordran på Riksbanken. Om sedlar försvinner så kan ni som sitter här inte längre ha en fordran på staten i den formen. Därför har sedlar upphör. Och då ställs man återigen inför frågeställningen. Ska vi ha det så eller ska vi ha det på något annat sätt? Det kan man inte räkna fram med hjälp av en ekvation. Utan det kräver ytterst rena värdeomdömen. För det har att göra med vilken typ av samhälle vi vill ha. Vad ska statens roll vara? Hur ska juridiken se ut kring det här? Vad är det som vi vill rigga när teknologin ändras kring detta? Och det är det naturligtvis som gör det lite svårt när man funderar kring det här, eftersom vi alla är tränade i att se detta mera som en konstant. Därför att det är en slags konstant i närtid, men aldrig i ett 100-års perspektiv. Så vad kan hända här då? Ja, om man får minska kontantanvändning så är det naturligtvis så att det blir en begränsad tillgång till kontanttjänster. Och då är det inte minst ganska många äldre människor som tycker att det är väldigt konstigt att å ena sidan kontanter är det som vi kallar för gilt betalningsmedel. Men å andra sidan är lagstiftningen dispositiv så att ingen måste ta emot kontanter. Och det, då skär det sig i folks medvetande om vad pengar är för något. Och inte minst skär det sig kraftigt i folks medvetande och uppfattning om vad är banker till för. För
Jag ser ju i min e-mail själv att folk blir oerhört konfunderade när de ställs inför frågeställningen. Jag går till en bank som inte har pengar. Men jag trodde att banken höll på med pengar. Och då blir det liksom stopp. Och det är ungefär där vi är idag. Dessutom har vi i Sverige lyckats med konststycket att acceptera banker utan lokalkontor. Men hur ska du få ut några pengar ur en sån bank? Du kan fortfarande sätta in pengar på ett diffust sätt, möjligen via någon annan bank. Men liksom massa olika knepiga frågeställningar som finns då i detta. Det andra är att det är en begränsad tillgång till centralbankspengar för allmänheten. Det enda sättet att hålla riksbankspengar i en värld utan sedlar, det är att göra det i stor skala via vårt betalningssystem. Därför att bankerna har ju rätten att sätta in pengar på Riksbanken, men ingen annan. Och idag är den mängden riksbankspengar ungefär 400 miljarder. Och det här är naturligtvis en svår avvägning då, därför att hur ska vi då ha det i framtiden? Ska vi ha det på det sättet? Är det bra? Är det dåligt? Är det helt okej att sedlarna försvinner så att vi är till och med inte ens tillbaka till 1800-talet utan bortom det, därför att ingen människa kan hålla statliga pengar? Eller är det så att egentligen så leder det bara till att riksgäldskontoret kommer att ge ut pengar? Och så har vi ju haft det tidigare i Sverige, därför att på något sätt så har då staten den möjligheten att köra det den vägen. Eller så fortsätter vi som vi gör idag. Folk har statliga pengar på skattekonto. Det är också liksom en väg att hantera det. Så att det finns ett antal olika ganska knepiga frågeställningar i detta. Samtidigt är det naturligtvis så att i en sån värld så är det begränsad tillgång till betalningsmedel i kristider. Så att vi måste bestämma oss liksom, hur ska vi ha det när det går dåligt? Och var ska de pengarna ligga då? Och ska de vara elektroniska eller ska de vara fysiska ifall det blir dåliga tider? Ytterligare så är det så att om man får en ökad koncentration på betalningsmarknaden så kan det leda till bristande effektivitet och motståndskraft i betalningssystemet. För kraschar de här systemen går inte att betala. Eller så får du liksom någon form av monopolsituation. Och det är inte önskvärt heller. Särskilt inte när marginalkostnaden för ytterligare en transaktion är försumbar. Därför att det är det som är liksom viktigt för medborgarna. Det är convenience factor. Att kunna betala i realtid dygnet runt. Så det är frågor att komma ihåg. Så vad gör vi då? Ja, grunda på hur en sån här e-krona skulle kunna se ut. Det här kan man göra på många olika sätt. Det bör naturligtvis vara en fråga på Riksbanken, därför att annars skulle inte vi jobba med den här frågan. Den ska naturligtvis vara angiven i svenska kronor, därför att det är den räkneenhet som pengar har i Sverige. Den ska vara brett tillgänglig, därför att annars är det ganska poänglöst. Den ska nog vara tillgänglig 24/7. För att det går inte längre att förklara för allmänheten hur det kommer sig att jag kan skicka ett e-mail dygnet runt till någon och man tar emot det omedelbart. Men pengarna kommer dagen efter eller om några dagar eller när de kommer. Och då är det utlämnat till bankernas välvilja när det gäller hastigheten i den transaktionen. Det kommer inte att fungera på det sättet. Utan transaktioner behöver och kommer att uppfattas som ska vara möjliga i realtid dygnet runt. Där är det för övrigt så att de flesta människor har ju ingen anledning att knäcka på den här typen av frågor. Vad är skälet till att Swish-systemet fungerar? Jo, därför att man kliver i riksbankspengar. Utan Riksbanken ingen Swish. Man kommer liksom inte undan, för banken gillar inte att ha fordringar på varandra. De har hellre fordringar på Riksbanken. Så att man tänker liksom något helt annat, men när man skickar pengar från en mobiltelefon till en annan så funkar det inte utan Riksbanken. Det är bara ett exempel på vilka frågeställningar man ställs inför i det här sammanhanget som de flesta aldrig tänker på.
Ja, vi har funderat på om det ska vara en registerbaserad e-krona, om man ska ha det på konto i Riksbanken, eller om man ska ha någonting annat, ett laddningsbart kort eller en app eller vad det nu är för något. Det som är oerhört fascinerande när man håller på med det här är att alla människor vet precis hur det här ska se ut. Jag vet inte hur det ska se ut, det är därför vi jobbar med det. Men alla andra har en oerhört stark uppfattning om hur det här ska se ut. De vet exakt hur det ska se ut, hur det ska passa dem. Så vi får se vad det är. Mest sannolikt mycket begränsade effekter av någonting sånt här i närtid. En gradvis etablering av någonting sånt här har begränsade effekter på bankernas affärsmodell. Små effekter på Riksbanken och bankernas balansräkning. Och små effekter på penningpolitiken och den finansiella stabiliteten. Men det behöver inte vara så. Därför att det här handlar om kärnan i den finansiella strukturen i vilket land som helst. Så att man tvingas att ta itu med och tänka på en lång rad väldigt fundamentala frågeställningar när man jobbar med de här frågorna, som man annars liksom kommer undan i vardagen, därför att man bara antar att någon annan har liksom bestämt hur det här ska vara. Och så sysselsätter man sig inte med det. Så att det är en lång rad knepiga frågeställningar. Och i det avseendet är vi både tillbaka till 1668 och till 1904. Och det är samma typ av frågeställningar som kommer tillbaka när det gäller det. Mycket återstår att utreda. Vilka egenskaper ska en sån här enkrona ha? Och låt mig poängtera då. Vi har redan enkronor. Därför att det är bankernas insättningar i Riksbanken. Vi har redan 400 miljarder enkronor. Det är bara det att ingen enskild medborgare kommer åt de enkronorna. Så att det här handlar, så att det är inte så att det här är något alldeles unikt, utan det är mera fråga om vad ska relationen mellan staten och den enskilda medborgaren vara när det gäller pengar. Det är ytterst det som är kärnan i det, och vad det handlar om. Mest sannolikt så behöver man nog för tydlighetens skull mera lagstiftning för att hantera detta. Det är ju inte så att det i riksbankslagen står att pengar ska vara gjorda på bomullspapper. Men det var nog så man tänkte när man skrev lagen, för man hade ju aldrig tänkt på någonting annat då. Så att det är liksom rimligt att man tar sig an den lagstiftningsfrågan. Och e-kronans egenskaper, det är det som är det centrala. Sen vilken teknologi man väljer, ja det kan man göra på en massa olika sätt. Så hoppas att detta var någorlunda spännande och rimlig inledning till det här underliga ämnet som nästan ingen konfronteras med i vardagen. Tack! Yes, skjønner dere norsk? Dere har vel hørt på noen seiersintervjuer med Petter Northug de siste 10 årene, så da har dere lært norsk. En frisk start. Jeg, i motsetning til Stefan Ingves, så jo jeg ikke sentralbanksjef, så jeg bør jo ta en disclaimer om at det jeg sier ikke nødvendigvis sammenfaller med Norges Banks syn. Sentralbankene ble jo opprettet for å skape tillit til pengevesenet. Det var det som skjedde med Riksbanken i 1668. Det er jo interessant at vi i Hollendergata. Det var en hollender eller nederlender som kom til Stockholm og skapte det seddelkaos som gjør at man etablerte Riksbanken som verdens første sentralbank. Sentralbanker skal typisk fremme et effektivt og robust betalingssystem. Så da mener jeg at betalingen skal skje raskt, kostnadseffektivt i en samfunnsøkonomisk forstand. Det skal være sikkert, og det skal være tilpasset brukernes behov. Alle skal med. Og så har vi sett nå, i likhet med i Sverige, at kontantbruken faller. Utviklingen har nok ikke vært så markert i Norge som i Sverige, fordi vi fikk den ganske tidlig, blant annet fordi vi fikk et ganske effektivt nasjonalt debitkort på 90-tallet. Men bildet vil jeg si er omtrent sånn som i Sverige. Det er jo ikke sånn at Norges Bank ønsker at nødvendigvis kontantene skal forsvinne. Det må jo publikums etterspørsel avgjøre. Etterspørselen avgjør volumet.
Men så det jo sånn at det jo bankene som skaper pengene I samfunnet. Hver gang de gir et lån, så lenge de oppfyller reglene til likviditet og kapital, så skapes det nye penger. Sim salabim. Så det ikke sånn at de avhengig av å få inn nye innskudd for å gi ut de samme innskuddene til nye långivere. Så lenge de har nok kapital og likviditet, så det bare sim salabim, så skapes nye penger. Og når kreditveksten høy, boligprisene stiger og så videre, så øker pengemengden og bankenes andel av pengemengden. Så I Norge I dag så det en rundt 98% og 2% kontanter. Så da må man jo tenke gjennom da, hvis den utviklingen fortsetter. Så vi havner I en situasjon hvor kontanter ikke allment tilgjengelig. Hva betyr det? Og det da, hvis vi tenker på fremover, vi skal ha et effektivt og robust betalingssystem, det noe viktig som går tapt hvis kontantene forsvinner? Og da må man jo se på hvilke egenskaper kontantene har. Og så må man tenke, det noe annet som da vil erstatte? Og de viktige, sånn at vi ikke vil at de skal gå tapt? Og kan da bankinnskudd erstatte den funksjonen kontantene har? Og hvis de ikke kan det, jeg vil jo si at når jeg sier bankinnskudd kan erstatte, man kunne tenkt seg e-penger, som type PayPal og ladbare kort, fordringer på e-pengeforetak. Man kunne tenkt seg kryptovalutaer. Men vi tror nok at bankinnskudd den store konkurrenten her, og det som vil vinne frem hvis kontantene forsvinner. Så hvis man da havner I den situasjonen at bankinnskudd har tatt over det hele, det noe viktig som gått tapt? Det en markedsvikt som tilsier at myndighetene skal gjøre noe? Og hvis ja, det da e-kronene som det riktige svaret, eller det noe annet som vi burde gjøre? Kan vi løse det ved å regulere? Må vi utstede en egen penge selv? Eller det andre måter vi kan gjøre det på? Og når vi tenker på... Så da må vi gå gjennom hva som skal være formålet med en sånn e-penge. Stefan pekte på noe av det. Trenger vi å gi publikum en mulighet til å holde en fordring på sentralbanken? Hvorfor det viktig? Det viktig å kunne ha en vei ut av bankene hvis du virkelig ønsker å komme deg ut av banksektoren? Hvis det for eksempel en systemisk bankkrise, og du ikke føler deg trygg eller har mer penger enn innskuddsgarantien? Det behov for konkurranse for bankene? Det behov for en totalt teknologisk uavhengig beredskapsløsning? Eller kan vi få til det ved å pålegge de private systemeierne og lage den 100% totalt uavhengig, kan ikke rammes av den samme hendelsen. Det bedre å si til de private systemerne, nå får du hoste opp et antall milliarder kroner og lage totalt 100% uavhengige elektroniske betalingssystemer, som en beredskap for de ordinære? Eller det smartest at det sentralbanken som skaper det, som en slags erstatning for den funksjonen kontanten har hatt historisk, som en slags teknologi som ikke uavhengig, som ikke avhengig av at strøm og en tredjepart til stede. Tvunget betalingsmiddel, jeg tror dere kalte det giltigt, ja, legal tender. Den reguleringen litt annerledes I Norge, selv om det nok en del aktører som prøver å nekte å ta imot kontanter, så skal man som konsument kunne kreve å betale med kontanter I Norge. Men vi ser jo ut fra etterspørselen at de fleste blir jo enige om å betale på en annen måte. Og så må man tenke gjennom, dette her jo, e-kronen jo en medisin med ganske, potensielt ganske store bivirkninger. Du vil jo ikke ønske å drepe pasienten med bivirkningene. Det kan, hvis du lager noe som fører til at pengene forsvinner veldig fort fra bankene, at det veldig lite friksjoner mellom bankinnskudd og e-penger I sentralbanken, så kan du jo få the mother of all bank runs. Så du må tenke noe om den type ting. Hva betyr det for hvis det blir stort? Stefan Ingves tror ikke det blir stort, men det kommer jo litt an på design også, hvor stort det kan bli.
Så hvis det blir stort, så kan det jo påvirke flere viktige ting. Så man må virkelig, the devil is in the detail, du må tenke gjennom design av en sånn e-krone. Lager du noe som ligner veldig på kontanter, så har det en del friksjoner, og egner seg kanskje mye som beredskapsinstrument. Lager du noe som ligner på bankinnskudd, så det jo færre friksjoner, pengene kan flyttes raskere, samtidig oppnår du kanskje mer I forhold til konkurranse og en del andre aspekter. Så da må du tenke gjennom hva det du vil med dette her, og hvordan skal du designe det. Og hva du får til vil jo også avhenge av design, så det en sånn symbiose mellom formål og design her. Så Norges Bank, vi har ikke publisert noen rapport om dette. Vi har sagt offentlig at vi tenker på saken. Vår visentalbanksjef Jon Nikolaisen har holdt noen taler som introduserer problemstillingen. Så vi har et internt prosjekt på det. Det analytisk, ikke teknisk. Vi lager ikke noen e-penger I skjul I Norges Bank. Men vi tror også som, altså hvis vi gjorde dette her, og det et stort hvis, vi vet ikke hva som kommer ut av det, så vil vi nok ikke ønske å ta over banksystemet. Der kan jeg berolige, I likhet med Stefan Ingves, så tror vi at dette da ville hatt en begrenset størrelse hvis det kommer. Men som sagt, det er langsiktig arbeid, og vi vet ikke hva som kommer ut av det. Jeg tror jeg stopper der.